Oj, vad mycket det har hänt på en vecka. Förra veckan så var det massor med snö här. Och nu är den borta och de här små söta våririsarna har vaknat till. Så vackert när kronbladen fladdrar i brisen. Mindre vackert är det väl på andra ställen. Praktspireabusken, den har knäckts, men det gör väl ingenting. Den ska ju klippas ner så här tidigt på våren. Så det får vi ta tag i. Längre bort hade jag en vita vindar på gång som skulle bli som ett litet stamträd. Den behöver nog en liten restaurering. Men visst är det härligt nu när solen har kommit. Snön snart är borta. Livet är tillbaka.